Jag kanske ska följa med ändå. Aldrig i livet. Varken han eller någon annan ska se oss tillsammans. Köparna kommer klockan 13. Och då är jag färdiglastad. Och skriva på kontraktet tar kanske en halvtimme. Vad är det här? Förlåt. Det är vildsvinen. De är tillbaka. Jag avspärrningen inte mot dig, älskling. Jag är inte din älskling längre. Välkommen. Ibland är du verkligen ett barn. Jag har ju sagt 100 000 gånger att Thomasen skulle bli galen om han anade något om oss två. Skulle stoppa försäljningen. Pang! Pang! Men det är ju du! Den jag träffade på stranden. Ja. Fotografen. Hur fan kan du alltså fixa mina egna... Samarin, du överlever alla tider och trender. Flocken planerar sin hämnd. De omringar oss just nu. Så gå in och så stannar ni där inne.